Björn Westerholm, idag har vi fått se en provspelande målvakt. Det har varit några stycken sådana på slutet, men du får berätta lite om Marko Caligia som han heter. En kroat som kommer närmast från cypriotiska ligan. Det är riktigt. Vi har fått via våra kontakter med Dinamo Zagreb ett uppslag på en målvakt som har hamnat i en kontraktsituation som kanske gör det möjligt att han kan vara intressant för oss. Han har definitivt ett CV och kvaliteter som motsvarar den arbetsbeskrivningen som vi tittar på. Sen hamnar man ju att man letar i olika kategorier utifrån den plånboken man har. Och den situationen som han befinner sig i just nu motsvarar också ett läge som vi vill titta på. Så är det. Arbetsbeskrivningen du nämnde, vad innebär det? Vad är det för speciella målvakt vi tittar efter? Nej, vi tittar, även där så tittar vi givetvis efter lite olika typer, men erfarenhet är en väldigt stor del i arbetsbeskrivningen i AIK. För att det är väldigt speciellt att spela i AIK på det sättet att man har många supportrar att svara upp emot under match, och det är inte alla som klarar det, och det är mycket erfarenhet i det. Sen är det ju givetvis både tekniska och taktiska delar i spelet också, men den mentala styrkan står ganska högt på arbetsbeskrivningen i AIK. Det har onekligen varit en hel del rykten kring den här målvaktssituationen, hemska, som uppstod efter Ivan Turgas tragiska bortgång, och kanske det namnet som nämns oftast är ju Daniel Öhrlund. Om du kommenterade ryktet, pratade ni någonting med Daniel? Daniel var här i söndags och tränade med AIK med tillåtelse från Rosenborg. Jag väljer att inte tolka om det var det som gjorde att han blev uttagen i A-landslaget eller inte. Det kan vara Lee-Baxter-effekten. Men i övrigt så har vi givetvis en bra kontakt med Daniel. Han har en tydlig historik i AIK, men han står under avtal i 1,5 år till med Rosenborg. Så att det är i sådana fall en ren förhandling med dem. Om vi kommer fram till att vi är intresserade, sen ska de vara intresserade av att sälja. Så att det är mer komplext än att man bara säger att han vill vi ha. Och så är det ju på väldigt många fronter. Och vi tittar på en del etablerade namn som vi så att säga har en god relation till sen tidigare också. Ja, det är ett komplext arbete som får ta den tid det tar. För det är extremt viktigt att det blir bra och rätt. Och med bra och rätt, utveckla lite grann. För nu har vi ju Stamatopoulos här som gjort det bra. Framförallt med tanke på hur tung tid det också varit för honom. Och även Fredsson som har kommit in på provspel. Vad är ni söker efter? Söker ni efter någon som kan utmana Stamatopoulos, ersätta honom eller vara bakom honom? Ja, det är ju samtidigt en process som pågår att vi utvärderar så att säga Kenny som första målvakt i AIK. Han är det idag och han är det tills vi bestämmer någonting annat. Och det är en situation som vi parallellt utvärderar, om det är så att vi ska så att säga ta in ett komplement till Kenny eller om det är någon som ska tydligt utmana honom om den tröjan som han innehar idag. Men det får också de här närmsta månaderna utvisa hur Kenny svarar på den frågan helt enkelt. Återgå lite kort då till Caligia. Hur länge kommer han vara kvar i AIK provspel? Han är kvar över helgen i alla fall. Sen får vi se. Han har en ombokningsbar flygbiljett. Så att, vi har inte satt något slutdatum så. Men vi har sagt att han ska träna den här veckan i alla fall. Det är det vi har bestämt för närvarande. Och förvisso bara en träning. Men vad tyckte du såg av honom idag? Jag fick ett bra första intryck av honom. Sen så ska man inte dra några som helst förhastade slutsatser av det. Men jag tycker att han visade det vi har fått till oss i information att han svarade upp för. Sen är träningen en sak och matchen helt annan och sådär. Så att det är viktigt att skynda långsamt i det här arbetet. Så är det.